Ja, men hallå där. Välkommen till min kanal och sånt där emellan. Idag ska vi köra detta juliga gamla speltjuvarnas jul, för det är ju kul. Så vi drar igång med en gång, för jag vet inte. Ja, vad heter jag då? Jag får heta Viglott. Det blir jättebra med stort i. Kom igen då! Fan, vilken tid det tar. Kom igen! Halloj! Ja. Så jag klickar på något tangent. Sådär, ja. Gjorde en snabb omstart där. Ska vi se om det vill funka denna gång. Nu är vi på samma plats. Ja. Nu händer någonting. Men alla sover inte. Klappsnapparna är i högsta grad vakna. Jaså, det är du. Om du vill vara med i min liga får du visa vad du går för. Försvinn nu. Jag har annat att tänka på. Det ska bli. Här kommer någon. Ah, det är ju Charlie. Ligas nyaste medlem. Prova att styra Charlie med piltangent. Nej, komma med piltangent. Tryck. Vi går upp till den här nissen här då. Hallaj. Nu. Det var väl ingen som såg dig på vägen hit? Nej då. Följ markeringen så ska du få veta ditt nästa uppdrag. Se upp för svarthjälmarna bara. Okej, jag ska se upp för svarthjälmarna. Jag hatar att man går med pilt... Wow, här ska vi inte vara. Okej. Alltså, vad är det med detta spel? Det bara laddar. Hallaj. Kan du... Nu. Han sa inte ens någonting. Alltså, han bara var där, han bara laggade. Så fort som fan, nu ska vi ta paket. Speedrun. Japp. Så, nu är vi bara några sekunder kvar här, så vi får Du skojar, jag kommer inte hinna nu. Vi får skita i sista paketet. Jag måste få alla paket. Okej, speedrun. Nu ringer musik någon annan. Lägg in egen musik här då. Hur gör jag? Suveränt. Det här tog sig in slut, ja. Va? Okej, till staden. Så där var ju skitenkelt, första försöket alltihop. Hon är närmast, så vi går till henne. Jag vet inte hur man kommer dit, men det tar man ju reda på liksom. Det är det som är själva målet, tror jag. Jag spelade jag var liten dock. Jo, jag minns att det laddat bara i evigheter. Så jag kom ju aldrig någonstans att jag spelade. Jag bara gav upp. Ja, vi är nu. Oj. Tack. Här kan man inte gå. Kan jag gå här? Men jag kan inte ens komma dit här. Vad är detta? Här kan man gå. Kan jag gå här? Det är klart jag inte kan det. Hur kommer jag dit då? Var bort mig då. Tack. Du får inte se mig. Ja, perfekt. Och så ska du såklart ladda i 30 år här också. Kom igen då. Tappa inte för mig julklappar. Ja, okej. Okay. Var det allt du skulle säga? Hopp. Japp. Nej då. Hopp. Fan vad långt tråkigt. Jag bara klicka uppåt. Alltså det här är ju Googles Dinosaur Jumping Game sak. Yippee! Tappade ett enda paket. Jag är ju bäst till staden. Aha, busenkelt. Vad ska vi nu då? Jag tar den henne, hon är närmast. Det blir jättebra. Spring! Haha! Charlie, känner du igen mig? Nej. Det är ju jag, trollet. Trollet? Okej. Följ markeringen så hittar du till bytet. Hittar jag till bytet? Ja, låt mig fri. Alltså något verkar ju vara fel med det här spelet. Det vill ju inte funka så bra. Nu! Ja, han bara till sporna. Vad är nu detta? Joinks. Går jag ens rätt? Nej, det gjorde jag inte. Joinks. Kan jag gå in här uppe? Nej, såklart. Ja, men du skojar. Jag vill inte. Han följer ner mig. Ja, precis. Och så ska du ladda. Utan någon dialog. Bara vara. Det är deras motto det. Samla på dig tillräckligt många julklappar. Okay. Styr med piltangenterna. Det förstod jag faktiskt. Det laddade så i 30 år. Är det poliser och sånt här? Nej, här var det gallar eller någonting. Nej, ännu mer gallar. Där vill jag inte ha. Jag är bäst. Kommer jag dit då? Joinks. Ja. Det är klart. Det går på tid också, det har jag inte sett. Och det är 11 paket jag ska ta. Men då Charlie. 3 paket till. Jajamän. Hallaj. Nej, här då. Jag är smart. Det var 50 sekunder kvar. Jag förlorar ju. Skojka. Chippy. Du tog 11 julklappar. Du är en klappsnappare av högsta klass. Så pass. Till staden. Han är där. Och jag är här. Spring. Här kan jag inte gå. Sådär. Jaha. Precis vad jag tänkte säga faktiskt. Alltså, jag hade på kärn och sånt. Stanna! Och så klart ska det ladda 30 år till här. Nej, glöm det. Han ska bara inte säga någonting. Jag vet att han kunde det, men ändå. Ah, ja. 10 knogkulor har vi. Jöjt! Boom! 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 Så
Sådär, ja. Kom igen. Låt mig skjuta för igen då. Samma skott igen. Boom. Nästan i alla fall. Jöjt. Ja. Fan. Ja. Nej, det var samma igen nu. Ja. Jag stick. Nej, i alla fall. Ja, men vad fan. Ja. Den var bra. Nej, du skojar. Och den var sista kulan också. Ja, sex paket är ju bättre än inget. Ja, just det. Vi testar en gång till. Skjut. Sådär, ja. Hopp. Nej, det var för högt. Ja. Oh, yeah. Sådär, ja. Kör en samma på den. Bong, bong, bong. Perfekt. Där, typ. Nej, där. Så ja. Vi gör en exakt likadan nu. Ja. Yeah. Nej. Ja. Nej, det var för dålig kraft. Satan. Jag ska klara av det här. Ni såg inte det där. Så. Japp. Japp. Men nu, nej. Japp. Tjo. Sådär ja. Japp. Japp. Nu, kolla. Lika mycket poäng som alla andra gånger vi kört det. Det är ju perfekt alltså. Men det ska inte stoppa mig. Power. Boom. Där ja. Bam. Det var för högt tror jag. Oh, det där. Ja, jäklar vad bra. Boom. Så ja, då har man inte fått det innan. Nu ja. Så. En kvar. Fem kulor kvar också. Där ungefär. Kom igen. Nej, så nära. Och ta den. Nej. Där. Nej. Där. Ja. Nej. Och vi flög över. Men 8 av 9 är bättre än det vi fick innan. Tillstånden. Oh, då har de öppnat porten i det andra stället där. Vad spännande. Nu är vi nära. Jag kan känna det. Oh. Håll dig till väggen. Vi får se om vi tar alla paket senare. Vi går till den här nissen som bor här då. Joint. Joint. Nej. Men stick då! Man följer inte efter mig! Tack! Haha! Jumbo du, det är här mellan träden alltså. Här kan man vara. Oh. Du får smyga den sväggen här då. Smyg. Nu så. Tjena! Och den här gången blir det lite knepigare. Men julklapparna skäl inte sig själva. Kom ihåg det, julklapparna skäls inte av sig själva. Det ska ta sån tid att gå igenom denna stad. Det är sicko. Nej! Hur ska jag komma in dit då? Okej. Tjena. Yeah. Ingen musik nu igen. Nu blir det egen. Fan. Nu är musiken här. Spelet verkar vara lite efter. Nej. Den här banan är helt kaos. Har vi något? Jep. Jep. Hej. Oh. Jep. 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 Hopp. Okej. Hopp. Nej. Okej. Jag kan inte få tag på mig. Det där nöjer jag mig med, det var alldeles för svårt. Snyggt jobbat. Tack! Till starten. Vi får ta på det här kapetet då, kanske? Då giver jag upp på den. Vi tar väl hon då, för hon är närmast. Smyg. Aha, jag måste gå igenom honom. Smyg. Sådär ja. Mitt uppdrag, är du redo? Ja! Ge mig det! Kan det hända någonting nu? Nu ska vi hoppa på taken igen, ser det ut som det. Nej! Jag vill inte. Nej. Tack. Det går lite snabbare denna gång och så var det mindre hus på vissa saker. Eller, ja, exakt. Sådär, ja. Nu är vi i mål. Sådär ska det se ut. Till staden. Nej. Ja, nu är det kört ju. Det är fest. Vad händer då? Ingenting. Det är bra. Jo, men där har vi det. Tjuvarnas jul. Det var kul. Tack så mycket för att jag har checkat in dina lilla videor. Ge tumme upp om ni vill se en del 2. Jag fortsätter detta äventyr som Charlie. Prenumerera om du inte gjort det. Ge mig namnförslag på denna kanal. För jag hatar det namnet jag har. För att jag var 9 år när jag skaffade. Ja. Ha det så kul på restaurangen. Hej då!